I denna programserie ställer vi oss frågan om det finns möjlighet att i norra delen av världen skapa matproducerande ekosystem med rik biologisk mångfald som är klimatanpassade men som samtidigt ger en bra skörd. Det handlar om hur samodlingar och perenna växter bör få större utrymme både i småskaliga och mer storskaliga odlingssystem. System som i framtiden, i alla fall till en viktig del, kan producera vår mat genom att arbeta med naturlig succession och ta inspiration från naturskogar och vilda träd och buskmarker. En av många varianter där perenna växter ingår kallas skogsträdgårdar. En skogsträdgård är ett matproducerande ekosystem som brukar domineras av fleråriga växter med ätliga växtdelar. Ett skiktat system med allt från höga och låga frukt- och nötträd till bärbuskar, perenna örter, marktäckare, rotgrönsaker och klängväxter. Programserien kommer ta sin utgångspunkt här på Åfallets skogsträdgård, men vi kommer också besöka olika skogsträdgårdar och deras förvaltare och samtala om allt från utmaningarna med systemen, etableringstekniker, möjliga växtsorter för vårt klimat till skötsel, skörd, vidareförädling och favoritväxterna för matlagning och förvaring. Välkomna till Youtube-kanalen Nordliga skogsträdgårdar. I denna del har vi äran att besöka en skogsträdgård som inspirerar oss och många andra entusiaster mycket. En skogsträdgård som våra barn älskar att vistas i. Det handlar om Holma skogsträdgård där vi träffar och gör en längre intervju med experten och läraren i skogsträdgårdsutformning Johanna Johansson. Vi besökte trädgården några intensiva timmar en vacker eftermiddag i slutet av oktober då många växter vissnat ner men andra stod i full höstprakt. Vi fick tävla med ljuset för att ge er intervjun och några glimtar från den inspirerande skogsträdgården. Vi ber om ursäkt för vissa störande bakgrundsljud. Det är helt enkelt tåg och bilar som passerar nära trädgården. Varsågoda, här kommer intervjudel 2 av 2. Någon som jag har börjat använda väldigt mycket är spenatskräppa som jag tycker är väldigt användbar, som vi producerar hur mycket som helst och som är användbar både som sallad och tillaga och sådär, som är väldigt mild. Och jag tycker för det är det som är att vissa saker kan vara lite beska och det kan vara, jag kan tycka att det kan man tycka är gott när man har vant sig, men just jag gillar att använda den för att den producerar mycket och det är det som jag tycker är viktigt också, att se hur får vi en rationell skörd, så det gillar jag. Gode Henriksmolla, spenatskräppa, också mycket perennkål tycker jag är väldigt användbar. Vi har inte haft den så länge här så att den är fortfarande ganska små plantor. Man kan se att det växer lite annat här också. Så vi planterade dem förra året, men de har redan börjat producera ganska bra. Det som är bra är att de kommer ju väldigt tidigt på våren. Men sen också nu kan man se när det börjar bli liksom sen höst och sådär, så kommer det mycket unga färska blad igen. Liksom. Så den tycker jag är väldigt, väldigt användbar och lätt att ta frön och få fler plantor av om man är intresserad av det. Så den här skörden att man kan liksom skörda stora mängder och ingen sån här, det är ju en skräppa men den har liksom ingen av den här beskan alls, utan lite mild syrlighet som jag tycker är väldigt, väldigt trevlig, och den här använder vi både i sallad men också har lite typ som, vad ska man säga, lite som man använder sushi, eller ja, att man liksom ångar bladen så kan man rulla in och använda dem ungefär som dolmar eller så. Så det är ganska lätt använd perenn grönsak tycker jag. Jag håller i Gode Henriksmolla och det är många som smakar på den här och tycker att den är lite besk eller lite sträv på något vis. Jag tror det är saponiner som den innehåller. Men tillagad så är den ju jätteanvändbar. Och man kan se till och med nu då i slutet av oktober så kan man liksom hitta ganska fina blad liksom på den. Så att den ger mycket under väldigt lång tid. Vi använder den mest för bladproduktionen, men det går ju också att få ut den
ganska bra mängd med det här quinoa-liknande fröna då. Och tycker jag att man märker också när man gräver där det har vuxit länge att det verkar vara ganska bra jord. Det sägs ju ha liksom ett rotsystem som också bidrar till att förbättra, bygga upp näringen i jorden. Och den producerar ju väldigt mycket bladmassa så det verkar ganska troligt. De frösås är ganska rikligt så det är en av de som ganska lätt bildar stora bestånd. Man planterar ut dem på lite lagom avstånd och sen så kommer de att fröså sig. Så då kan man både gå här och gräva upp plantor och liksom sprida det. Men det gör sig också lite själv. Så det är en av de som jag tycker kan vara intressant att fundera på att ha lite större ytor då och kunna skörda lite mer rationellt då. Så. Jag plockade några favoriter här. Grönkål som jag tycker är väldigt användbar just utifrån det här med nya smaker. Att det är bra för att det är något som vi är ganska vana vid att använda. Så tycker jag den är bra. Annars är syrorna något som vi använder mycket. Fjällsyra och sköldsyra. Framförallt fjällsyra tycker jag som är väldigt bra. Marktäckare och vacker och blir stora blad som är lätta att skörda. Sen hämtade jag också lite svartrot här som jag tycker är användbara blad som fortsätter liksom att vara milda under hela säsongen. Och tidigt på året här så plockar vi mycket löktrav och vårsköna som bra marktäckare i skugga läge men som också är en ganska saftig och god tycker jag när den får växa lite fuktigt. Stora bestånd tycker jag väl är det bästa när det gäller skörd. Att det är så värdefullt att etablera större bestånd. Och jag kan tycka ofta att rena bestånd av en sak kan vara ganska bra. Eller kanske en kombination av två, någon marktäckande och någon lite högre. Men just att det är en viktig sak tycker jag för skörden. Och sen också det här med att skära ner till exempel under sommaren så att man får en andra tillväxt eller så. Det är ofta något som jag glömmer men som jag tycker är väldigt bra när man gör för då kan man ha under så lång tid. Annars är det många som är här som syrar ganska mycket. Jag har inte testat det så mycket själv. Jag har bara smakat och tyckt att det har varit gott och användbart. Liksom. Ett annat skördetips. Nej, men jag tycker också det här eftersom många vissa saker man har en viss beska i det här att bara skörda och låta det ligga i kallt vatten tycker jag är en jättebra grej. Och sen också när det gäller just bladgrönt som vi äter mycket framförallt vår och tidig sommar att finhacka och salta lite och då låta det dra. Här var ganska mager. Jag var inte med i etableringsfasen här men här var hela detta var ganska mager åkermark. Vissa delar var då befintlig björkskog men det mesta var åkermark. Vi har stängslat här med rådjursnät och även så vi har ett plastnät, det kallas för alloxnät. Som är, vad kan det vara, 1,60 kanske 1,60-1,80 någonting sånt där. Och sen även i nederkant mot kaniner har vi satt kycklingnät som då går ner en bit. Och jag tror att skulle vi ha gjort idag, eller det vi diskuterar idag är att byta ut större delen av det mot viltstängsel för att ha möjligheten att ha klätterväxter på det. Så att det var nog, jag tror att det var en billig och enkel, snabb lösning när det gjordes. Och har funkat ganska bra då som skydd. Men samtidigt blir det lite svårhanterligt. Det dras lätt ner av växter som hänger på det och det funkar inte som klätterstöd. Så det funkar, men det skulle vara mycket bättre att få in den funktionen också. Att kunna ha mycket mer klätterväxter tycker jag.
dammen är absolut en sån som har stor betydelse för både en del för mikroklimatet men också för den biologiska mångfalden och också väldigt mycket för människorna som vistas här. Men också för tillgången. Nu vattnar vi knappt alls, men när då har vi i alla fall tillgång till vatten och kunna vattna vid behov. Så dammen är absolut en sån. Pergola också, att kunna odla mycket klätterväxter, och det är någonting som vi skulle kunna jobba ännu mer med, tänker jag, att anpassa och hitta fler mer härdiga sorters klätterväxter, för det också betyder mycket för men både att kunna producera mycket och att skapa en rumslighet som betyder mycket. Och sen detta med, men om man säger befintliga skogen, tycker jag också är jätteintressant att se hur vi kan utnyttja det. Det handlar ju både om sånt som är lite nyuppvuxet eller så lite yngre slyskog eller så, att kunna plantera in saker där, men också befintlig björkskog då, där vi testar att etablera växter och tänker att på sikt så ska vi kanske ta bort mer björk då. Så det är också en intressant process, tycker jag. Vid anläggningen så togs det in ganska mycket hästgödsel och sen ängshö, så att här finns stora ängsmarker runt omkring här som har slagits under väldigt lång tid, så det är ganska så magra marker, så väldigt mineralrikt ängshö då som har gödslats, eller inte gödslats men marktäckts mycket med här. Idag så använder vi mycket av det, i princip det mesta som vi kan få tag på som finns nära, så det är nästan närheten som styr mest, skulle jag säga. Så vi använder halm och ensilage och löv och kartong och tidningar och flis också. Och jag tycker, får jag önska så tycker jag att flis och löv är det bästa. Så vi försöker skapa samarbete då med stiftelsen som är här, skapa lokala kretslopp, så att vi flisar mycket av det som, de har mycket asp som brer ut sig till exempel. Så vi försöker flisa det och samla upp mycket löv och föra in. Så det för vi in kontinuerligt som en viktig skötseldel, kan man säga, tills vi har etablerat ett fullständigt markskikt. Ja, men kvävefixerare så är det väl det som många använder. Det som vi har haft mycket nytta av är klibbal som vi har satt in både som amträd då, vindskydd i norr, och som för att tillföra kväve och som har lite successivt antingen stammats upp eller tagits ner för att skjuta rotskott eller tagits bort helt enkelt. Så kvävetillförseln kommer från al, från koreansk silverbuske och från en del från sibirisk ärtbuske, men den har angrips ganska mycket, så det är kanske framförallt al och koreansk silverbuske som är användbart. Och sen försöker vi vi använder ganska mycket vallört in tillsammans med fruktträd då, med tanke att det tar upp kalium och andra mineraler från djupare jordskikt, och även Gode Henriks molla. Så de två använder vi som för att slå ner och täcka med, eller bara låta dem växa och täcka marken. Och jag tycker det här är så komplext och det är svårt att dra tydliga slutsatser, men jag tycker ofta att man ser när man gräver kring vallört och kring Gode Henriks molla att det är ganska luckor och mullrik jord. Och vi använder även det som ett sätt att återcirkulera urin då från utedasset, att gödselvattna vallörten, för att inte, i och med att vi plockar mycket växter i markskiktet så för vi in mycket vallört och täcker med. Så ett sätt att liksom bygga upp mullhalten och återföra näring då i systemet. Här fanns ju då en del, från början så var det åkermark med en hel del tistel, och det som gjordes då var att det fördes upp, när en damm är grävd här, så då har det förts upp en del jord därifrån och lagts upp så att man har fått lite upphöjd bädd, och sen är det täckt med hästgödsel och tidningar och ängshö och planterat in i det. Så direkt då planterades de vedartade växterna tillsammans med ettåriga grödor som framförallt pumpa och squash och sådär. Och sen successivt, eftersom det är ganska stora ytor det handlar om här, så handlar det om ganska mycket plantor när det gäller perennerna. Så successivt efter det så har marken hållits täckt och perenner förts in. Och ja, det skulle jag nog säga att det har varit lite stora ytor, med antalet personer i relation till liksom hur mycket tid som har funnits här, så har det nog varit ganska stora ytor som har gjort att det har täckts lite,
det hade varit kanske bättre att ta mindre ytor i taget, kan jag tänka mig. Men det är också en balans tycker jag, för att nu har det nästan blivit omvänt. Innan när vi var väldigt lite folk, då hade vi alltid stora ytor, så hade man plantor så kunde vi alltid öppna och plantera. Men nu har vi inte riktigt hunnit med att täcka, så nu kan vi stå här med mycket plantor och inte täckta ytor. Så att, vi köper väldigt lite plantor, så vi har ju mycket fokus här. Både av ekonomiska skäl men också för att det är rent pedagogiskt. Det är så roligt att kunna lära sig. Många som vill lära sig att föröka växter, så vi jobbar jättemycket här med både att så grundstammar och impa på själva och ta sticklingar och dela perenner och samla frö från perenner. Så det känns som en ganska naturlig del. Och sen nu har vi börjat att samla på oss lite mer. Eftersom det finns så mycket mer vedartade växter som inte kanske var så kända eller tillgängliga när skogsträdgården anlades, så finns här ganska mycket, både till exempel valnötter och sånt här som inte är riktigt anpassat för klimatet. Och vi har också mycket frösådda blåbärstry och koreansk silverbuske som är intressanta och roliga för att det blir en väldigt stor genetisk mångfald. Men däremot eller variation, så därför försöker vi också nu att se men vad är de bästa sorterna som finns, och så tar vi in och testar dem också. Så att på det sättet nu så försöker vi att köpa in lite mer, mest för att kunna visa, för att man ska få koll på lite vad som finns och kunna jämföra då med till exempel frösådd koreansk silverbuske med en sort som anses vara god. Så lite material ska föra in. Ett väldigt spännande samarbete som vi har eller har haft tillbaka, det är med Balsgård som utvecklar nya frukter och bärsorter för ekologisk odling för vårt klimat. Så de ligger bara några mil härifrån. Och det är en väldigt liten verksamhet som inte har så mycket resurser som det kräver för att förädla. Så då har vi bland annat rosenkvittenodling här då som ingår i deras försöksodling. Så att vi odlar upp den, sköter, skördar och utvärderar. Så det är intressant. Både rosenkvitten och hassel har vi också ett liknande samarbete med en annan odlare då som förädlar sorter. Och det tycker jag det är väldigt spännande att tänka sig för framtiden, liksom hur vi samverkar. Att man inte separerar förädling och odling utan hittar de modellerna. Så det är någonting jag tror på mer för framtiden, att kunna samarbeta med de som forskar och utvecklar nya sorter som ett sätt att få tag på bra växtmaterial. Ja, jag funderade på det. Jag kan inte säga att jag har kommit på någon. Nu har vi så mycket robusta växter här, så att det är ingen direkt som har tagit över jättemycket som jag kan säga. Men däremot så tycker jag lärdomen framförallt det här är att välja växter utifrån vad vi vill skörda. Att jag tror vi har valt mycket växter utifrån att de går att äta. Och det tänker jag är viktigt att ha tydliga mål med det som man odlar, oavsett om det är att vara marktäckare eller gynna biologisk mångfald eller äta. Så att verkligen ha den tydliga kopplingen. Vad är det jag vill skörda, och etablera det då i relation till också. Ha mycket av det nära och samlat som man vill kunna skörda ofta till exempel. Så det är väl en viktig lärdom, och att inte ha för stora ytor tycker jag. Vi har ganska stora ytor att etablera perenner på, vilket gör att man ofta får gå runt och plocka på många olika ställen, lite här och lite där. Så att samla det mer och ha mer sammanhållna ytor där man jobbar mer med bördigheten och få en högre skörd, och kanske snarare tänka på extensiva ytor som någonting där man har självskötande marktäckare som kanske framförallt ger har funktioner som marktäckning eller kvävegödsling eller gynna nyttodjur eller så. Ja, men jag tror en utmaning är ju detta att få in detta i vår vardagsmat. Att vi har vissa matvanor, och att det är en sak att gå runt på en mysig promenad och plocka det, men att sen integrera det på ett rationellt sätt i matlagningen. Men också med både skörd och hur man använder det, men också att vänja sig vid att använda smakerna på bra sätt. Så det tycker jag är en intressant utmaning. Och sen också detta med att det är väldigt kunskapsintensivt. Att på något sätt förstå dynamiken. Att förstå ett växtslag, att förstå äppelodling till exempel, är väldigt mycket kunskap i det. Och sen dessutom förstå vilka processer vi har haft mycket här. Till exempel att vi inte har så mycket äppelskörd. Och då är det intressant att försöka förstå vilken av alla faktorer i det här är det som beror på det. Så att det är en viss ganska kunskapsintensivt, och
här för oss just har det varit en utmaning med den kunskapsutjämningen då, för det är några få som har väldigt mycket överblick och sen många som kommer och är med och kanske inte har den överblicken. Så att där tror jag att skapa tydlighet just när man är många som gör tillsammans, så tror jag det är väldigt viktigt att jobba med den kommunikationen och tydligheten så att alla förstår vad som görs och varför och hur man kan vara en del av det. Jag tänker att ju mer man kan desto mindre skötsel och arbete blir det. Så ju längre tiden går desto mer förstår man exakt när man ska göra olika saker och man lär känna platsen och sådär. Men det är ju absolut missvisande att säga att det är skötselfritt. Det är nog en vanlig missförstånd att tro att det, och det har jag hört också många som anlägger och sen så tar naturen över igen. Så att det är nog mycket arbete. Men jag tänker också att det har att göra med synen på arbetet. Om man går runt och plockar lite och så ser man någon kvickrot som kommer så passar man på att dra upp den. Att genom att vara där så, alltså att själva varandet i trädgården gör kanske att man gör små saker precis vid tidpunkt som man inte ens tänker på som jobb. Eller man tömmer sin kisspotta eller vad det nu är. Så att jag tror att väldigt idealiskt sett så kan det vara så integrerat i ens liv att det inte blir så tungt arbete. Även om det är mycket man gör som relaterar till skogsträdgården. Vi vattnar nästan inget alls. Det är vid nyetablering som vi vattnar. Och till exempel förra året när det var så torrt så kunde vi nog ha vattnat. Vi förlorade mycket bergskörd för att vi inte vattnade. Så då kunde man nog kanske vara efterklok och sett att det hade varit bra att vattna lite mer tror jag. Men i princip så tål det väldigt bra. Torka här är ändå ganska väl dränerat. Men man kan ofta, det ska vara väldigt torra somrar för att det ska bli torrt liksom. Men vi har försökt att använda det som en pedagogisk sak. Att vi sätter ut små blå pinnar på olika ställen och har vattenkannor tillgängligt. Så att den vattningen som görs av barn som vill hjälpa till att vattna. Men i princip så räknar vi med att det inte ska behövas. Under första året så vattnar vi. Man skulle säkert kunna göra det andra året också. Men första säsongen. Jag kan också tänka mig att man skulle kunna ha mer intensiva. Och det är någonting som vi gör med integrerat med grönsaksodling nu, att anlägga till exempel perennbäddar där vi vattnar lite, kanske inte lika mycket som grönsaksodling men ändå gödsla lite mer, vattna lite mer och ha det lite mer lik annuella odlingar för att se lite hur vi kan få ut, vad vi kan få ut för skörd av det. Så jag tänker att det är intressant också att tänka att man faktiskt kan vattna eller gödsla mer för att få ut en större skörd på lite nytta. Beskärning har ju alltid varit ett viktigt moment, och som man kan säga, beskärning och att ta gräs och nässlor på våren kvarstår ju till viss del, även om det var lite mer ogrästryck tidigare. Men nu har det ju verkligen börjat bli att gallra ut som är ett viktigt. Man förstår vilken kraft successionen är och att hålla det i balans på något sätt, gallra eller så där har blivit en större del av arbetet. Och en väldigt spännande del för att verkligen försöka förstå vad är det som man kan göra för att gynna. Men till exempel många bär, det är intressant att försöka förstå när de producerar lite mindre nu. Är det skugga eller är det vatten eller vad är det som man kan göra? Så det är en spännande process. Men det finns någon som var här och mätte från en av lundarna och såg vad är det som saknas, hur mycket får vi ut kolhydrater, fett, protein, vitaminer, mineraler, och som kunde se i relation till en människas livsmedels- eller näringsbehov under ett år. Så det var lite intressant att se, men samtidigt tycker jag att då det stärker lite det här att antingen ska man äta från en skogsträdgård eller så ska man äta från en annan odling. Men det skulle vara intressant att göra mer av de efterforskningarna. Det vi vill göra nu är att titta på just på skolans behov. Vi är ju ungefär 100 personer som är här, eller kommer vara här då, på daglig basis. Så då är tanken att vi vill servera lunch någon dag i veckan, lunchtillbehör som mjölksyrade grönsaker och färska sallader och
teer och kryddor, örtsalt och sådana tillbehör. Liksom att det ska finnas till alla, till 100 personer då under hela året. Så vi sätter upp ganska tydliga mål och ser hur vi kan nå dem. Till exempel örtte för alla hela året. Så att just nu så är vi i det skedet att se vad är de mest produktiva växterna. Så vi går lite från att vara testodling av väldigt många olika saker till att odla mycket mer av det som vi vet att vi använder. Så det är den viktigaste framtidsplanen, kan man säga, att jobba mer målinriktat men också göra platsen mer, och det hänger ju väldigt bra ihop då, att göra platsen mer lättförståelig genom att jobba med stora bestånd så att det inte blir så plottrigt och rörigt som det delvis kan upplevas nu. Så att, och också att se det mer som en skolgård eller park eller vad man ska säga, för att se, så att alla kan känna sig lite bekväma. Även om man inte är en riktig skogsträdgårdsnörd så kan man känna sig att det här är liksom, jag ser var jag får gå och jag förstår min roll i det här. Så det handlar ju om skolans behov, men det handlar också om att visa då vad kan skogsträdgård vara i olika sammanhang, oavsett om det är för självhushållning eller park, eller även tittar vi lite mer på olika agroforestry-system. Hur kan vi skala upp det här, till exempel och göra nötodlingar och så. Så att lite mer renodla de olika behoven och se hur vi kan jobba mot dem. Det är det vi planerar. Och även då att samarbeta mer med till exempel forskare som utvecklar olika växtsorter till exempel, eller odlingssystem och så. Så att höja kunskapen och göra den mer tillgänglig. Det skulle nog vara att planera det övergripande liksom först. Dammar eller stora träd, eller att börja med helheten. Även om man gillar att samla på sig växter så kan man ha en liten växtbädd någonstans där man samlar in. Men att ha en ganska bra plan med vad man vill, tror jag, innan. Annars är det så lätt att låsa sig i små detaljer eller så. Men jag tror också det här som jag sa innan, att tänka efter, vad är det jag faktiskt vill äta? Vad kommer jag att äta av det här? Om målet är att ha mycket att äta, så det är bra att tänka, vad är det jag verkligen tycker är gott och vill ägna min tid åt att skörda. Och sen tror jag också med etablering att hellre ta mindre ytor och så verkligen se till att det är bra förutsättningar där man planterar. Det är nog de sakerna, tror jag. Och också fundera på, men som det här med resurser utifrån är ju jättebra. Vad får jag tag på växtmaterial? Vem känner jag? Vilka håller på med det här i närheten? Nu finns det ju så många överallt som håller på. Ofta är det väldigt kul att hitta folk i närheten som är intresserade av samma, tycker jag. Och också det här med, som vi har till exempel, många som kommer hit och tippar löv och gräsklipp och det ena och det andra. Titta på vad är det för organiskt material som jag kan föra in. Så att det har varit en bra sak, särskilt i etableringsskedet, att kunna få in och bygga upp med mycket organiskt material ifall det behövs på platsen. För er som vill guidas runt i Holma skogsträdgårds olika lundar och närmare få bekantskap med alla spännande växtsorter, samodlingar och växtsamhällen, var inte oroliga. Vi avser att återkomma till Holma under kommande sommar och göra ett avsnitt om just detta.